Hans är mitt länsanspråk. Ja, han hade ordning i huvudet. Den huvudet förgessen. Det är så känsel. Med dröjs. Det blir drapplömmar sånt. Ja. Men det är så avslutat. Det tyckte vi att det är. Men det tyckte vi att det är skott över den. Och det är så. Ja, det är en avslutning. Det är en avslutning.